dragspelare från Lagfarra. Alltså jag är livrädd för Magnus. Varför det? För att han kan vara exakt vem som helst. Ja, han kan allt. En grej är det han kan extra bra. Och det är det vi ska få se nu. Så Magnus, ridå upp för dig. Igen då, vad är det här? Vad är det som pågår? Han är ledsen för det. Han är ex. I have a blue Christmas without you. I'll be so blue just thinking about you. A day decorations of red on a green Christmas tree won't be the same if you're not here with me. Oh. Man ser ner så här, men så sjunga allsång och grejer, så kom jag sjunga här. Då måste ta i lite magstöd, för då kan ju bara stå och titta och dansa. Så här, för att dra, trycker jag så visar. En drar in luft först, en trycker den ut, så här gött va. Och sen drar den in igen, jag så visar. Och så trycker den ut igen då. Och så är ni med om allsång. Hey, you'll be blue when I ride. When you're Christmas alive, I am a blue. Blue, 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 blue Christmas. Oh, yes, baby. Magnus. Snyggt. Yes, baby, som vi säger. Hur länge har du hållit på med det här? Sen jag var nyfödd. Är det så riktigt? Nej, men sen 76. Han drog ju hela min livshistoria på 50 sekunder. I stort sett exakt. Ja. Men du, alltså, du har ju ett artistnamn när du kör såna här grejer. Börje Bappelsin, en riktig popstjärna från Floby. Det låter helt underbart, Magnus. Ja. Tack snälla för att du kom hit. Och Elvis hade wow, ja, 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 ja.